Ett internt bråk om NATO-frågan har brutit ut inom Sverigedemokraterna. Enligt uppgifter till Expressen vill flera ledande SD-politiker inte att partiet ska göra gemensam sak med Vänsterpartiet och därmed stoppa värdslandsavtalet med NATO i ett år. Beskedet har upprört flera politiker, bland dem riksdagsledamöterna Sven-Olof Sällström och Martin Kinnunen. Enligt uppgifter har både Sällström och Kinnunen krävt att frågan tas upp i diskussion på tisdagens gruppmöte i riksdagen, då SD-topparna vill att frågan om värdslandsavtalet ska få behandlas omgående utan en så kallad vilande förklaring.